du är nyskärig. Ja, kanske till och med intresserad. Men hvordan blir man egentligen elev? Den här filmen ger oss svar på det. Hej, jag heter Regelin och jobbar som rådgiver på Briskeby videregående skola. Kanske du har hört om oss. Vi är en skola för elever som har nedsatt hörsel. Det är inte alltid så lätt att veta vad du ska bli. Men hos oss så kan du studera både studieförberedande, VG1, VG2, VG3 och du kan också komma och ta påbygg. Du kan också gå på yrkesfag. Vi har hälso- och uppväxtfag och vi har service, samfärdsel och reiseliv. I samarbete med närliggande videregående skolor så kan vi också tillby någon andra utbildningsprogrammer. Då kan man ta programfag på närskole och fällesfag på Briskeby. Men ta kontakt med oss och spör hvis det är något du lurer på. Jag känner att jag fått mycket mer än jag trodde jag kom att göra. Då jag gick i 10:e klass och skulle välja videregående. Så det syns jag är väldigt gøy. Jag har fått ett helt annat syn på vad jag kan pröva att få till då. Briskeby är en liten videregående skola. Vi är godkänd för in till 80 elever. Vi har små klasser med in till 8 elever i varje klasse. Det ger en god möjlighet för oss lärarna att tillpassa till var enkelt av deras elever. Och vi blir gott känt. Eleverna som går på Briskeby har en ting felles och det är att alla har nedsatt hörsel. Många elever säger att när de börjar på Briskeby så är det lättare att få accept för att man kanske inte kan vara med på allt som sker rätt efter skolan. Att man kanske trenger att hämta sig lite in. När du ska börja på en ny videregående skola så är de kanske inte vant till att möta en elev som har nedsatt hörsel. På vår skola så brukar alla lärarna hörselteknisk utstyr och det är en helt naturlig del av skolevardagen för oss och för våra elever. Jag tror nog jag måste säga lärarna. Faktiskt. Och liksom den tillrättaläggningen som var ett minimumskrav då. Du trengte inte att det var en självfälle att det var där. Vi ligger i Lier vid Drammen i Viken fylke. För att börja hos oss så måste du ha nedsatt hörsel. Och så måste du ha utbyte av talespråk i undervisningen. Du måste också ha ungdomsrätt. Eller du måste ha en avtal med fullföringsrätt i förhållande till NAV. Du kan få en uttalelse från PPT som känner dig, från Statsped, en rådgiver på skolan, någon som känner dig och vad du trenger i förhållande till tillrättelägging. Och så måste du ha ett audiogram. Det kan du få på en hörecentral. Kanske har du det allerede. Det måste följa med söknaden din. Och du måste söka på papper. Du kan fylla det ut digitalt, men du måste sända det i posten. Vi är inte i Viglo. Vi tillbyr hospitering. 1 till 2 dagar kan du komma och besöka oss, vara med i timmarna, se hur vi brukar det hörselstekniska utstyret, bli känt med eleverna våra. Största intrycket jag fick var när jag kom på hospitering och hur gott tatt emot det blev. Det var egentligen bara helt annat än det jag hade varit borta för. Och det var ju väldigt spännande. Vär där själv i ett unikt fällskap för ungdom med nedsatt hörsel.